här sitter jag med grabbarna i Dia Salma. De sitter och småladdar så här dagen innan festivalen. Hur kommer det sig att det är nere så här tidigt idag? Vi tänkte kampa lite och ha lite kul innan vi ska spela på lördag. Passa på att ha lite semester. Ja, Hultsfredsfestivalen, vad tycker du om den? De gångerna jag har varit här har varit kanon. Fjärden ligger blank som en fibona. Spelningen, hur lägger ni upp den? Det blir röj från början till slut, eller? Ja, vi hoppas väl det. Det är lite tidigt att spela, men... Ni köper eftermiddag redan, eller? Ja, förmiddag nästan, på gränsen till... Vad är det? Två, tror jag. Halv två. Det är inte idealiskt då, alltså. Så hälften av besökarna ligger väl och sover, men... Fan, vet de bara om att ni ska spela, så? Det är jävligt bra tid ändå, för har de liksom de flesta har... Precis vakna och inte börja supa än, alltså det är helt kalas. Det bästa av allt att vi inte börjar jävligt... supa innan heller, så vi kanske kan göra en bra spelning. Jo, men det är mer en solig lyxdag, alltså jag tror det blir skitbra på lördag, så jag tror på lördag. Vad har vi att vänta av spelningen då? Sånt jävla drag, så det finns fan inte. Slayer och se andra schyssta artister, eller något speciellt ni ska gå och kika på? Slayer? Hantera. Typo Naked. Typo Naked. Ja. Räsbajs. Det är goa grabbar.